Hej, jag heter Christer Fuglesang. Jag var astronaut i 25 år. Utan under den tiden så flög jag två gånger i rymden, till rymdstationen ISS med rymdfärjan Discovery bägge gångerna. Sen fyra år jag är jag tillbaka på KTH och sedan ett är jag nu faktiskt anställd som professor rymdfart här på KTH. Inom rymdindustrin just nu så kan man säga att det, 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 det är några väldigt spännande utvecklingar. En är att tack vare min, miniatyriseringen med teknologin så kan man bygga mindre och mindre satelliter som klarar av lika mycket som stora satelliter förut. Man bygger också nya raketer som har ny teknologi. Många kanske har sett de här Elon musk raketer, Falcon 9, som när de väl har åkt upp i rymden så kommer tillbaka och landar igen. Och det här liksom gör det ju billigare, man kan återanvända. Så det är några spännande grejer. På lite längre sikt, nu när vi har den här rymdstationen som jag var med och byggde själv, en rymdbyggare, eh, den är färdigbyggd. Men eh, nu börjar man planera för nästa steg som troligen blir att bygga en lite mindre rymdstation i närheten av månen. Eh, och sen så därifrån kommer man börja liksom utforska månen. Eh, för att lära sig allt vi behöver innan vi får åka till Mars och bygga saker på Mars. Finns det de som är lite mera supervisionära? Again, Elon Musk som har tänkt bygga en superstor raket och åka direkt till Mars redan om ett antal år. Får väl se hur det går med det, här, men det är bra med visionärer. Det som är viktigt när man bygger rymden, är att eh, man kan inte reparera. I alla fall inte lätt. så Det blir väldigt höga kvalitetskrav. Så att man liksom är säker på att det fungerar. framförallt om det är så att det ska vara för människor. också. Då, då, då måste det vara säkert. Så det blir väldigt höga kvalitetskrav. Samtidigt så kostar det väldigt mycket att skicka upp varje kilo till rymden. Så man försöker göra det lätt. Så man använder material som är då. Och, och Här kan vi nog utveckla med mera, även inom rymdbranschen. Ska jag säga. Något som byggbranschen och kan lära av rymdindustrin det, det är en hel del ska jag säga, effektivitetssaker och en del miljöaspekter. Det kostar väldigt mycket att skicka upp saker i rymden. Så när man bygger boenden för människor i rymden så bygger man system som är återanvändningsbara. Till exempel på rymdstationen idag så är runt 80 av vattnet återvänds. det vill säga vattnet som kommer ut i våra kroppar går in i reningssystem och återanvänds. Vi försöker göra också system som kan återanvända koldioxiden vi andas ut och fixa till så vi tar ut också syret och kan andas igen. Nu menar inte att, att man kanske har så drivna grejer i vanliga hus, men, men det blir som liksom en hel del effektivitets, miljöeffektivitetssystem där som man kan titta på och, och se om man kan använda. Faktum är att här på KTH invigdes det ett hus i somras eller i våras som bland annat använder sig av nya miljöidéer för återanvändning och effektiviteter och sånt där. Så en intressant aspekt som man börjar titta på för rymden som man kan använda, tror jag, framtiden kommer användas överallt. Det är ju det här med 3D-printning eller additive manufacturing på engelska. Då, AM. Eh, när man ska åka längre ut i rymden så gäller det att saker inte får gå sönder. Men saker, det går ju sönder. Då måste man kunna laga det. Då behöver man ha med sig reservdelar. Man kan inte ha med sig hur mycket reservdelar som helst. Men om man då kan ha en sån 3D-printermaskin istället, då kan man räkna med att man skickar upp en CAD-ritning eller programmet till printen som kan trycka ut det om man har materialet där uppe. Och materialet då kan man får man, man har med sig en del, eller man kan återanvända det. Och, och Man kan göra mycket mer effektiva konstruktioner med 3D-printing, spara mycket material. Det där tror jag också kommer också inom byggbranschen, jag, tror jag har hört en del utav det och jag har även sett en del när man 3D-printar i betong och sånt där. Jag kan inte säga att det är någonting man rör sig från rymden direkt, med, men det är i alla fall ny modern teknik som används på bägge ställen.